Anita blir besviken om vi inte går ner. Jag får gå ner och försöka. Corona. Ja, vad gör man när man är här över en vecka? Och det är inte sådär jättebra väder och det är en rätt hysterisk stad. Målar, virkar, stickar, planterar om. Duktig tjej! Det var ju inte så enkelt det där med hund i Spanien. Hon fick ju inte komma in någonstans. Bara på vissa ställen och helst då på uteserveringar. Hon blev lite ensam. Är du så duktig tjej? Är du så sur? Va? Och så var det en galen saxofonist. Dagarna i ända, samma slinga, hela tiden. Och äntligen så är han här. Anita är överlycklig. Ser du pappa? Är det din favorit som kom nu? Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, då lämnar vi La Corona efter 10 dagar. Du har varit där 10 dagar. Vad säger du då? Nej, ja, det är en väldigt fascinerande, fantastisk stad. Jag är så imponerad hur mycket de kan ordna av festivaler, happenings, maratons, uppträdande, polisparader på så kort tid. Det är säkert jättefantastiskt om man var på det humöret. Men det var lite svårt att slappna av och sova in i hamnen hela tiden. Nästan varje morgon vaknar man galna spanjorer som skrev uno, dos, tres. Om jag var bekymrad över Biscayas krabbasjö hade jag inte tänkt på Atlantens sjö. Ja, så vi rullar vidare. Loss! Så är jag bra. Jag har redan badat. Ja, varför det då? För att jag ramlade i. Ja, varför det då? Ja, jag vet inte vad som hände. Ja, vad heter det nu då? Utvärdering. Utvärdering. Vi kör en utvärdering. Vi har varit iväg lite över 2 månader. Ja, Mm. och nu är vi i Galicien. Vi är i Galicien. Ja. Ja. Det är de kullarna man ser bakom. Ja. Galiciska kullarna. Yes. De är kända. Där ute ligger Cabo Finisterre som vi precis har rundat. Mm. Nu börjar det blåsa. Nu börjar det blåsa. Precis enligt plan. Ja. Ja, hur har det varit då? Jo, det har varit bra. Allt har inte varit bra. Men totalt sett så... det är svårt att veta vad man skulle förvänta sig. Vad har varit det bästa? Ja, det bästa har nog varit sen vi kom till norra Spanien, tycker jag. Både för att det var så fantastiskt vackert och trevligt, mysiga byar. Och sen blev det lite lugnare tempo och eftersom bestämde att vi kommer dit vi kommer innan vi ska liksom stanna inför att jag ska åka iväg och spela golf. Mm. Från början var det ju tänkt att vi skulle hunnit till Algarve för att du också skulle kunna ha det varmt och gott, men jag hade det varmt och gott. Mm. Så blev det inte. Nej, och då var det lite grann, då hade vi en tidplan. Mm. Men på grund av stormen i Biscaya, när vi kom dit, så fick vi ju åka runt hela Biscaya. Det tog 2 veckor extra. Mm.
Men då Så får vi ju uppleva Frankrike. Ja, det finns alltid någonting bra med allting. Jag får säga. Jo, men det stämmer. Men ja, alltså jag tycker så många saker har varit fantastiskt. Ibland så vaknar man upp och tänker, vilket land det är, vilken strand, vilken stad. För det är så många underbara ställen man har sett. Så man blir nästan lite mätt. Det var nog bra att det var tråkigt i corona. Det var okej där också, men det var Det lät tråkigt. inte så på dig. För jag orkade liksom inte uppleva mer nästan. Men nu är vi på väg ner till Portugal. Men något som har varit ganska tydligt också. Jag trodde ju att jag var en hyfsat god sailor så att säga. Men det märks ju tydligt att du har ju seglat så mycket mer än mig. För alltså vi har ju seglat i hårt väder och starka vindar och länge och så i Sverige. Men på något sätt så har det varit väldigt svårt. Jag blev sjösjuk flera omgångar. Speciellt från Biscaya. Och Biscayas vågor som bygger upp de här krabba sjöarna. Det har varit jobbigt. Ja, jag håller med om just det här Biscaya och Krabbsjö. Det blir väldigt ryckigt. Och det blir ändå värre när det inte är någon vidare bra vind som håller båten stadigt. Då blir det ju ändå rulligare och jobbigare. Ja. Och det är väl det som varit sämst tycker jag, att det har varit fel vindar. Dåliga vindar eller fel vindar. Så det blir alldeles för mycket motorgång, vilket både kostar pengar och det brummar och det rullar mer. Alltså det är kass. Och Anita då? Ja, vad ska du skicka hem henne eller? Jag vet inte, hon är extremt pigg hela tiden. Hon är väldigt glad och nyfiken. Inte när vi seglar, då ligger hon bara still. Ja, det brukar hon göra, men hon har också det här Biscaya när det rullar så, eller ryckt. Då har hon också tröttnat, så då har hon legat och deppat. Ja. Och båten i sig tycker jag funkar bra. Peppa liksom, det mesta funkar bra. Motorn har ju gått mycket och funkar. Men det är inget havsvatten. Värst var, nu kommer det värsta, är du beredd? Ja. 4 timmar efter du åker från den här corona och jag är själv, då pajar toaletten. Den är helt död, funkar inte. Och jag försöker. Det slutar, detta är lördag, det slutar med att jag får skruva så här allting. Rören ända in till tanken och tummaren på pip, allt möjligt. Rören alltså. Ja. Rören, ja. Hur gjorde du det då? Hur visste du skulle göra då? Men då satt Kjell på bussen ner till Portugal och instruerade mig. I 1,5 timme telefon. Tur att det bara var jag som pratade svenska på den bussen. Ja. Att jag inte hade högtalaren på när du höll på att kräkas. Nej, precis. Det var en bra start. Det löste sig. Det löste sig. Yes. Men annars så det funkar bra. Jag behöver lite mer solceller. Ja. Och sen är det ju så extremt tråkigt. Alltså jag saknar ju mina systersöner så mycket. Julian och Caspian. Och mitt barnbarn Noel. Helt galet mycket saknar honom. Och de har tröttnat på FaceTime. Det är inget kul längre. Så är det. Ja. Men vi har det bra. Ja, vi ska ju inte klaga. Alltså när man läser nyheter i världen och Sverige och elpriser och krig och det känns ju lite som man blir lite världsfrånvänd att leva på det här sättet. Ja, och det är oerhört mycket intryck eftersom vi är på så mycket olika ställen, så det är svårt att få in alla intryck. Imorgon är vi förhoppningsvis nere runt Vigo. Utanför det kanske på någon vacker ö som är en del av en nationalpark. Ja, det var denna utvärdering för nästa gång. Over and out. Vi ses om 2 månader igen för nästa utvärdering. Är du? Vill du åka hem? Vav. Nej, det vill du inte. Vav.
Hej vad det går. Vi gav oss vidare och vi fick fina vindar. Som självklart dog ut senare på dagen. Men vackert ändå. När vi närmar oss Vigå så kommer jag vet inte, är det en polisbåt eller en kustbevakningen? De kör upp ganska nära oss. De ville inget särskilt, så kanske ville de bara markera någonting. Jag vet inte vad det är nu. Håller på den? Är det... Ja, den är på 16, men jag kan inte svara, men jag kan ju höra när han anropar mig. Får jag hämta den andra. Nej, han vill nog bara markera att de fanns. Efter en natt för ankar i Playa de Barra och en natt i Cangas hamn så låg vi en natt i Sies, en vacker nationalpark. Tyvärr blev vi utslängda från stranden då hundar inte var välkomna. Så Kjell fick smyga sig så Anita fick uträtta sina behov.